Da er vi tilbake på Kulturhuset i Tromsø med en ny runde filmprat. Mitt navn er Karsten Meinick, og jeg sitter her sammen med to venner fra nabolandet vårt, Sverige. Velkommen til Tromsø regissør Peter Grønlund og skuespiller Malin Levanon. Dere er her med filmen Tjuvheder, og i dag tenkte jeg, dette er jo en sånn klassisk sånn eksempel på at lillebror Norge ser at det kommer fantastiske filmer fra Sverige og blir liksom, åh, nå får de det til. Men det er jo også, jo, men også er det et år med mange bra debutfilmer i Sverige, og vi har hatt dem på kino i Norge rett før jul, Etterskjelv, Min lille søster, og så nå Tjuvheder. Jeg litt forkjølet i dag, så kanskje stemmen min sprekker. Og vi har også blitt enige om å snakke på norsk-svensk, men hvis vi ikke forstår hverandre, så er det også greit, så kanskje vi hopper til engelsk hvis vi må. Men Peter, hvis vi starter med deg. Denne filmen tar en veldig brutal tematikk rett på ordet, på en måte. Du går rett inn i et miljø i Stockholm med småkriminelle, hovedpersonen som er en dealer og på en måte en junkie, men ikke så hard. Hun er sånn, og så blir hun kastet ut av leiligheten sin, og så går det nedover. Jeg vet at du har bakgrunn fra både filmskole, og, men også som sosialarbeider. Kan du fortelle litt hvor du ønsker om å lage denne filmen kommer fra, opprinnelig? Ja, men precis. Den kommer från, eller utav att jag har arbetat socialt i många år. Och har ni det i Norge, det har ni väl såna här gatutidningar i Oslo som säljs av hemlösa. Ja, ja. Vi har en sån i Stockholm också som heter Situation Stockholm. Där jag har jobbat i sociala verksamheten i massa år bredvid att jag har filmat och skrivit. Och när jag började jobba där så landade jag i en berättarvärld liksom, som jag kunde känna igen mig väldigt mycket. Och även fast jag inte levt så själv, så var det så mycket där som bara vibrerade liksom. Så mycket historier, man träffade så mycket människor som är som liksom ett extrakt av samhället på något sätt, där överlevnadskampen blir som allra tydligast. Men också då gemenskapen inom gruppen och utsattheten och liksom, och konkurrensen. Så för mig i den här tiden vi lever i nu, som är ganska präglat av konkurrens och egoism och sådär, så blev jag intresserad av att hitta någonting som skulle kunna vara just konkurrenssamhälle, egoismsamhälle ställt mot andra mjukare värden som sammanhållning och gemenskap. Och där någonstans började jag skriva kring den här personen, den här gatulangaren, Minna. Ja. Det är intressant, syns jag, i strukturen till fortellingen så är det väldigt många elementer där det sker, där hon stöter på någon som kanske kan hjälpa henne i det lilla minutet, och så får det en konsekvens, men inte med en gång, men det får det lite senare. Så den har en väldigt sån där, är det, kommer det ut av de ting du snackar om nu, alltså hur miljö faktiskt är, eller är det något du som mansfattig förklarat att liksom var nödvändigt? Ja, men dels så är det ju en dramatisk uppbyggnad. Den har en relativt igenkännbar liksom dramaturgi som jag gillar. Jag gillar den typen av filmer som är så här treaktsystem och så. Ja. Men samtidigt med ett försök till att bibehålla integriteten i filmen och så. Så det är det ena, så att vi har en del planteringar som sen kommer tillbaka och så där liksom klassiskt. Ja. Men sen är det ju så att det här livet som Minna lever genomsyras ju av väldigt flyktiga, snabba möten. Ja. Hela tiden en jakt på någonting liksom, eller en flykt ifrån någonting och sådär. Så att det var väldigt viktigt för mig att visa att den här världen myllrar av ansikten och människor. Snabba, lösa kontakter för att hitta ett gemensamt mål och sen vidare till nästa. Ja. För att träcka dig in, Malin. Detta är ju en rolle som jag följer stiller sig sida om sida med någon av de ikoniska filmrollerna, hvor man ser att en skuespiller har försvunnit fullständigt nästan in i en rollfigur. Så om jag inte känner dig som person, så vet jag att du har nyligen vunnit Guldbagge för rollprestationen. Och när man ser filmen så är det också, filmen är befolkat med väldigt många typer som man tänker att inte är skuespillare, eller det är vanskligt att skilja. Men så är det ju den det är väldigt sån klar huvudrolle som du har utfört här. Det att försvinna helt in i ett sånt miljö och i en sån roll. Hur har förberett du dig på det? Alltså jag har ju förberett väldigt mycket och gjort research och pratat med folk och satt mig in i ADHD-diagnosen och narkotikabruk och lärde mig injicera. Alltså jag gick ju inte in, jag försvann ju inte in i rollen. Alltså, jag vet inte vad du hade. Nej, men för att det blir så här,
Det finns en, jag tycker det är ganska kul att det är bra att du upplevs så. Jag älskar det. Men alltså, det är ganska tydligt att innan man har satt en roll, då tycker jag att det är väldigt mycket ångest runt omkring det och att man bara kan inte tänka på någonting annat. Man är vaken på nätterna och ringer till Peter och liksom smsar och bara så. Ja. Då är man ju galen lite. Ja. I det läget innan man har satt rollen. Men sen när man har den, då kan man ju gå in och ut ur den hur som helst. Ja. Då, alltså för att när man går in, om man skulle försvinna in i en roll, det är liksom schizofreni. Det är ju en sjukdom liksom. Så är det ju inte. Att, tack och lov. Men ja, jag förberedde mycket. Ja, och jag tänker i samspel med många av de andra viktiga rollfigurerna så får man ju också känslan att det är olika grad, eller jag tänker det måste vara olika grad av professionella skådespelare, det kan du kanske säga lite om. Men i någon av de grupperna där det uppenbart är människor med som har levt ett väldigt hårt liv, hur har din dialog med de andra aktörerna varit då? Så är det nära. Vi har liksom kommit varandra nära och det har varit högt och lågt och man har liksom kunnat visa sig precis som man är, vilket jag tror är en nödvändighet för att man ska bli avslappnad tillsammans och kunna, ja, så att det inte känns spelat liksom. Men vi gjorde ju också mycket repetitioner innan och ni castade ju också innan vi började repa. Så, och under den processen, det gör ju också att man lär känna varandra liksom, och sen så så det har varit en stor del av det här arbetet. Jag tänker det kommer säkert väldigt mycket positivt extra ut av det. Jag tänker på också din bakgrund när du har varit, för detta blev ett manus och en film, att du har varit i det miljöet och sånt. Trakk du mycket ut av det och de bekjennskapene du hade från den tiden när du då till slut skulle lage denna filmen? Verkligen. Många av de du har känt sig genom åren. Det är många som är med som jag känner liksom sen tidigare. Sen så är det också nykastade personer. Min inställning till film, den typen av filmer jag vill göra, den typen av filmer jag gillar eller identifierar mig med, det är att, alltså jag är otroligt intresserad av hybridformen mellan liksom personer som är vana att stå framför en kamera, skolad eller inte, det spelar ingen roll. Men liksom personer som ändå skulle titulera sig som skådespelare. Och personer som har erfarenheter av att ha levt ett liv. Liksom. Så det är ju riktiga poliser med i filmen. Det är ju riktiga socialarbetare, riktiga härbärgspersonal och sådär. Och sen så riktiga då före detta eller aktivt kriminella människor. Med eller utan beroendeproblematik. Så att den hybridformen mellan skådespelare och personer med spetskompetens, den är ju fantastisk när den fungerar. För då märker man ju hur ni börjar liksom föda och ge varandra och nära av varandra och sådär. Och det är också det jag tycker blir så spännande när man inte riktigt förstår vem som är skådis, vem som är liksom från gatan eller sådär, att man luckrar upp det. Jag vet att du har lagt en kortfilm för den här långfilmen som heter Glemtan. Jag har inte sett den själv, men jag vet att det har jobbat samman på den. Och tematiken på en måte blev att du startat utforskningen av den tematiken också i den filmen. Føler du att det var en avgörande ting att göra för det blev en långfilm av detta? Alltså var det liksom en plan? Grejen är, nej, det var inte en plan, men jag märkte när vi gjorde den filmen jag kände så här att jag inte var klar med den världen. Att jag förstod att jag var någonting på spåren, eller vi var någonting på spåren liksom. Jag var väldigt intresserad av de här illegala husvagnscampingarna som är liksom det ultimata avståndstagandet från samhället. Om man lever så som de här personerna gör, då har man liksom sagt nej till sociala myndighetskontakter. Man kan inte leva upp till de kraven som sociala myndigheterna ställer på en av drogfrihet och så vidare. Det var en del av det här utforskandet liksom. Minna hette Kia och var inte samma karaktär. Men det fanns någonting liknande, det kan du berätta om. Men sådär, det, att just fly från samhället och ut till den här campingen. Det är det som är med på något sätt. Ja. Det är intressant att höra vad det också betyder för dig att fortsätta. Jo, men det var ju alltså, Gläntan var ju intressant just för att vi nosade på den världen och att den blev
att det blev någonting av det som var väldigt intressant. Men sen så när Peter skrev Tjuvheder, då är ju, alltså i Gläntan är ju jag nykter och försöker hålla mig nykter liksom. Medan det här är en helt annan roll, för att hon är ju aktiv missbrukare, eller narkotikabrukare eller vad man ska kalla det för, i den här filmen. Och det är ganska mycket annorlunda. Det är väl det som är största, men sen är det också vissa saker i hennes förflutna och liksom. Vad säger man om det? Vill du? Jag syns det är intressant det du sa om hybridfilmen också, alltså som utgångspunkt i det vi snackar om nu, att man är inne i ett miljö och att det dokumentariska och det fiktionella på något överlappar varandra, ja. Som också är en styrka för att finna det konstnärliga uttrycket säkert. Men rent sån filmisk så för, det något av det första jag tänkte på var självklart Stefan Jarls filmer. När man tänker på svensk, alltså de svenska porträtten av för exempel narkotikamiljöer och folk som lever på sidan av samhället. Rent filmatiskt för dig, har det varit någon specifik inspirationskilde när du har tänkt okej, jag har varit i detta miljö. Jag vet vad jag vill fortälla om. Men liksom att finna liksom formen på det. Eller har den kommit helt organiskt ut av att du bara har varit i det? Jag tror att den har kommit mer organiskt. Alltså jag gillar ju Stefan Jarl. Jag såg hans trilogi när jag var 16 år. På en pinnstol i en liten biograf i en liten ort i Sverige. Och såg alla tre i ett svep. Så att jag blev väldigt drabbad av dem. Samtidigt så blir det lätt att dra paralleller till dem, för att det är liksom det enda som har gjorts. Ja, jag vet. Så att säga. Så egentligen så har vår film inte ett skit med dem att göra, tycker jag. Så här, eller hur? Men liksom journalister och media vill gärna hitta den typen av så här referenser. Jag älskar de filmerna, men jag tror att jag har sett mer på andra filmer. För att liksom, alltså Bröderna Dardens filmer, Jacques Audiards filmer och så vidare. För jag tänkte inte nödvändigtvis att filmen är liknande på de filmerna, men det som också är intressant med det är ju också att ett så starkt tema, ett så strängt och viktigt tema för oss andra i samhället att få inblick i, borde det kanske ha varit laget flera filmer om. Alltså det är rart att det bara är Stefan Jarls filmer att peka till. I Norge har vi en film, den visas faktiskt i ett retrospektivt program här, som heter Engel, som är regisserad av Margaret Olin, som är känd som dokumentarfilmskaper. Och på ett tidspunkt så skulle hon göra en dokumentar om en kände som levde det livet. Och så blev det istället en fiktionsfilm med Maria Bonnevie i huvudrollen. Och där följde jag att hon uträttat något av det samma. Det är väldigt olika filmer, men där handlar det också mycket om mor och barn. Kanske mer som den birollfiguren i filmen. Och den tänker jag också på, men Dardenne-brødrenes evne till att göra akkurat det har ju inspirerat ganska många. Gabriella Pistoli snackade om det samma då hon var här och snackade om det. Det är liksom, det är inte unaturligt att det är inspirerande. Nej, men de har ju, det som jag tycker det är så mycket som är bra med deras filmer. Men en grej de har som jag inspireras av, det är just dels att det finns ett otroligt välskrivet manus och en så otroligt strikt modell för vad de berättar och inte berättar. Och att de ställer mycket frågor men att de inte ger så mycket svar. Och sen att det finns en autenticitet i det som vi uppfattar. Så där någonstans, det är en social linje som går igenom alla deras filmer liksom det gör i mina filmer. Och så men det som är, det kändes spännande att liksom just kunna berätta det man ville berätta i och med att det är fiktion. Det har gjorts massa dokumentärfilmer, det är inte bara Stefan Jarl utan många. Men det är just det som är grejen, att det inte har gjorts liksom i Sverige en spelfilm. Och för att göra det så, jag tror att folk inte, filmregissörer, manusförfattare, men jag har ju varit i de där miljöerna i 8-9 år. Det är ju rätt ovanligt liksom. Så då kände jag att jag satt på någonting också. Jag satt, ungefär som att sitta på ett skol liksom. Så här, jag har erfarenheten, jag kan skriva, jag skrev hela manuset på slang. Och vilket liksom ledde till att de här personerna läste och kände igen sig väldigt mycket. Jag tänker det där... Jag gjorde inte det ibland. Jag tyckte att det var ganska jobbigt vissa, alltså att få det att ligga rätt i munnen, viss slang. Ja. Men det går ju att jobba fram liksom. Men det var, jag hade ganska svårt med vissa saker liksom. Men med de andra skuespelarna, var det möjligt att liksom hämta lite sån tips från någon av de liksom när man har börjat hänga eller när man har umgås med dem ett tag, då är det ord som dyker upp naturligt. Så att då är det lättare att ta det i sin mun också själv. Men från början när jag läste så var det, man bara,
skämtar han liksom? Som ska jag säga det där? Man bara, jättekonstigt. Men sen så gick det ju. Så att, manus kan kanske brukas på skuespelarutdanningar i framtiden som sån där talövelse. Jag syns det är intressant att svensk film har haft ett så starkt år som det har varit nu, alltså 2015 och så in i 2016. Fullt guldbaggeutdelningen, där vann 5 priser, väldigt förtjänt. Bästa manus, bästa skuespelare, bästa klipp. Bästa klipp, bästa scenografi, bästa kostym. Ja. Och sida om sida med deras film så såg vi Etterskjelv, som är en helt annan typ av måte att göra film på. Men som också har ett väldigt allvarligt tema. Alltså den går in i ett miljö kan man säga, men också en situation som känns som inte har blivit fortalt på film på den måten som han gör där. Och i Min lille syster, som också är en debutfilm, så gör Sanna Lenken sin måte att ta i bruk något hon känner gott till, och så gjort en kort film och in och gör en långfilm utan en sån tematik. Alltså, vad är det som föregår i Sverige nu? Vad händer i Sverige? Vad händer? Äntligen. Nej, men jag tror att det är väldigt hyggligt. Ja, nej, men det är som att alla filmare liksom som kommer är ju ett uttryck eller ett motstånd mot det som har varit, tror jag. Det är därför det går i sjok, och det är därför man i efterhand kan titta tillbaka på olika filmrörelser och benämna dem vid namn, därför att de kommer som ett uttryck mot något annat. Ja. Det är ungefär som när Lucas Moodysson kom i Sverige. Ja. Då led ju Sverige av någon slags posttraumatisk Ingmar Bergman-stress. Så här. Och bara så här, och det var bara stagnerat. Det fanns liksom ingenting, och ingen visste hur de skulle ta sig an film. Och sen så kom fucking Åmål och bara knockade hela Sverige så här. Ja, men så här kan man också göra film. Det är bara upp med en skitig reversalfilm och köra. Så här. Och gör någonting som känns på riktigt. Jag kan inte än överblicka exakt vad det är vi kommer som uttryck för och motstånd till. Men det är klart att de senaste åren har växt en medvetenhet kring liksom sociala ämnen. Politiken och världen har kommit närmare Norden och Sverige och sådär. Ja. Och man har... Det har påverkat liksom oss filmare. Ja. Och jag tror, en sista grej bara om det. Det har också att göra med vad man på Filminstitutet vill lyfta fram för typ av berättelser. Det har länge varit liksom negligerat den här typen av folk som kommer och kanske inte är givna kassasuccéer, men som har någonting de vill berätta. När det kommer en ny konsulent in på Filminstitutet med en agenda och säger så här, jag tänker langa ut de här filmerna. Filmer som verkligen vill någonting, då händer det plötsligt något också. Det säger lite om hur makt det har. Det gäller det samma för Norge, hvor kanske vi ligger mer i en sån dvale nå, hvor vi är väldigt, väldigt upptatt av att filmen ska nå ett publikum. Varje gång en film inte får så mycket tal, så är det sån, vad är galt med norsk film? Men så egentligen kanske filmerna har ett intressant innehåll, och man kanske må ge den lite mer tid till att liksom bli en del av kulturen. Det filmkonsulenten sa till mig när han beviljade produktionsstöd, det var... Och det kanske man ska säga. Jo, säg det. Säga, det är Norge, det är ingen som hör det. Nej, men jag tycker att det är intressant. Det han sa så här, du har redan förlorat 80% av publiken genom att göra en film om knark och skit. Så gör en film som de här resterande 20% verkligen tycker om. Det är ganska skön trygghet att få från Filminstitutets sida som går in med stora pengar. Liksom. Det hördes väldigt bra ut. Det är integritet. Liksom. Ja, då tänkte jag kan citeras och brukas i Norge också. Ja, det är kört. Det är en bra tanke. Tjuvheder är en sån film som man får umiddelbart lyst till att alla ska se, eller sån där man får lyst att anbefala. Och varje gång det snackas om Scandinavian crime, som jag känner som är sån bron, alla möjliga tv-serier, Millennium-trilogin eller sånt, sån, wow. Men det här är ju Scandinavian crime. Ja, det är intressant, för att det här är, jag kan fatta vad du menar. Och det här är samtidigt just ett sånt motstånd till det vi har sett inom Scandinavian crime. Ja, kanske det är en reaktion. Ja, det kanske är en reaktion på det. Det är det faktiskt. Jag vill inte ha i princip inget synligt våld i filmen. Jag vill bryta med kvinnoporträtten som vi har sett, särskilt de som manliga regissörer har reproducerat genom åren. Göra någonting nytt med det, och jag vill inte göra en film om knark där de sitter och knarkar hela tiden, utan visa allting runt omkring och visa människorna bakom. Inga pistoler liksom, utan så här, bryta med det men ändå ha en spänning som bygger på hot om våld istället för våld. Vill du tillägga något här? Nej, men det är väl det, alltså överhuvudtaget bara att kvinnoporträtt, att man inte gör det för som en runkfantasi liksom.
Ja, gud, hon är så här farlig, men hon är ändå skitsnygg. Man bara... Det är inte så. Det har vi haft nog. Miss Person Under-syndromet. Som är som en manlig rumfantasi. Hon är som en superhjälte. Förlåt, okej. Ja, nej, men alltså... Fina reflektioner och få det ut. Jag tänker att filmen har massa suspens. Filmen är en massa spänning, men det är ju som du säger, jag tänkte faktiskt inte på det förut, men det är ju faktiskt ett frame av dessa klassiska elementen. När han blir stabbat, han bortenfor bilvinduet, borten på platsen där, så räcker man bara så vitt att se att det är det som sker. Har han bankat igen, stackat igen, vi får inte se. Det är som att se en sån händelse i offentligheten, hvor du, fan, där är det något, det är något som sker där borte, men du får inte helt se det. Och så 30 sekunder sen så töper han av den kniven. Det är men, precis hela tanken. Ja, alltså... Det är precis så. Det som det känns om man går på gatan och ser någonting hända. Ja. Det är helt obehagligt, men det är antitesen till grafiskt våld. Liksom. Ja, så är det en undervärderad form för suspens filmatisk. För när det spilles på alla de trygga genregreppene så vet man att det kommer. Och då är det sån, ja, ge det till mig. Och så, ja, där kom det. Men så här är det mer sån, jag vet inte vad som sker. På en bra måte. Nej, men just det här, världarna också aldrig korsas. Det här är ju en parallellvärld. Men det våldet, eller det hotet om våld, det kommer ju liksom aldrig ut mot någon som inte så förtjänar, eller man ska säga. Eller inte förtjänar, ingår i världen. Mm. Precis, det är rätt uttryck. Så att det tycker jag är intressant också, att det är så totalt separerat. Liksom, att det sker mitt ibland oss hela tiden. Och det är också ett sätt att belysa liksom bristen på solidaritet som filmen jobbar väldigt mycket med. Vad händer om jag går själv? Vad händer om jag hjälper en annan person? Till vilket pris av vad? Och sådär. Folk har ju en bild av Sverige att vi är liksom världens mest, eller har världens mest liksom fungerande sociala skyddsnät. Det kanske vi har i och för sig. Men det brister ju enormt. De första frågorna vi alltid har fått på Q&As när vi har varit liksom, typ San Sebastian eller Tessan och Liki eller sådär, är bara så här: är det här skämt? Skojar ni? Vad finns det här i Sverige? Och folk har verkligen inte förstått det. Så det är en ny bild av Sverige som vi målar upp. Liksom. Det blir kanske inte fler turister av det, men det blir lite mer sannhet. Ja, det är det som vi kommer lite mer utslängd av regeringen. Statslösa efter det. Peter Grönlund, Malin Levanon, tusen tack för att ni kom hit och snackade om filmen deras. Nytt dagarna i Tromsø. Kom dra upp på fjellet och se lite på naturen. Vi är tillbaka här med en ny filmprat imorgon. Och gå och se Tjuvheder allesammen om ni ser detta intervjuet och den ska gå på bio i Norge eller om ni är här på festival. Tack. Och tack för oss.